Sådana här saker leder ju ofta till att man kan få bensår och större problem. Nästan var tredje vuxen person lider av åderbråck. Marita är en av dessa. Men hon bestämde sig för att göra något åt problemet. I den här filmen följer vi med när Marita blir kvitt sitt åderbråck hos Venus Center. Jag har väl haft sett det här åderbråcket under flera år och att det har blivit lite mer och mer. Men jag har inte haft några större problem av det. Jag har märkt ibland när man har stövlar på sig att det benet har börjat bli lite större än det andra. Och att det känns lite stramt, stumt, men inget ont direkt. Patienter som kommer hit på mottagningsbesök har en väl tilltagen mottagningstid där vi då först diskuterar de aktuella problemen. Därefter gör vi en ultraljudsundersökning och sen avslutar vi med att diskutera hur det här väl stämmer överens med patientens besvär och på vilket sätt man kan behandla och man ska behandla. Och därefter, när man väl har gjort detta, så får patienten då en behandlingstid som passar honom eller henne. Många av dem som har besvär med sitt åderbråck vittnar om att de upplever en stor förbättring i livskvalitet när de genomför en behandling. Venus Center är ledande i Sverige på åderbråcksbehandlingar. Ja, detta är då en behandling och inte en operation. Och den bygger på laserteknik där man med hjälp av ljus kokar ihop kärlet från insidan. Och samtidigt som vi gör det här så har vi också markerat ut de synliga åderbråcken, de som vi då ska ta bort. Och de är också bedövade. Sen gör man små hål i huden med nålar och så har vi särskilda virknålsinstrument så vi drar ut åderbråcken. Sen sätter vi på ett förband, det blir inga stygn för de här hålen är för små. Patienten får lämna behandlingsrummet, vila en liten stund och efter cirka en timme så är det dags att åka hem. Och dagen efter sen så tar patienten själv av sitt förband, duschar, torkar med ren handduk och tar på sig en stödstrumpa. Och därefter så kommer det här att läka. Orosmomenten var ju som bortblåsta. Det största var väl att man var rädd att det skulle göra väldigt ont. Ja, men det gjorde det inte. De är ju väldigt proffsig personal där. Lugna och tar hand om en väldigt så att man känner sig så trygg.